Jag ska visa dig hur du får en fläta som ni ser runt mig nu som går i olika färger. Hur gör man en sån? Jo, det ska jag berätta. Vi börjar med att rita en rektangel. Och den kan ju vara smal eller tjock beroende på hur du vill ha den. Du får olika resultat beroende på hur du gör. Den ska vara ganska så lång. Sen väljer vi en färg för den. Vi kan ta orange. Sen duplicerar jag den och lägger den kant till kant. Tar vi en annan färg. Så duplicerar den igen. Så kan vi ta en tredje färg. Sen går jag in och under effekt och tänj väljer flagga. Och ska böja de här då. Det är det som gör att de sen kan flätas. Jag vill att min böjning går ner ungefär till den tjocklek som varje fläta är. Alltså ungefär ner hit. Vilket innebär när jag tar 100% så räcker inte det riktigt utan jag får göra det igen. Så jag går in på tänj, flagga och sen så ser vi om 33% räcker ungefär. Ja, där är jag ungefär att den går ner där jag vill. Om du tänjer de här så att de går ner ännu mer så får du mer luft i flätan. Och ännu mindre så kan du eliminera luft emellan flätan. Jag tycker det blir en bättre effekt med lite luft. Sen är det viktigt att färdigställa utseendet. Det gör så att de här banorna frigörs så att de går att använda var för sig. Vi ska flytta ner dem lite. Och sen har jag plockat ut en av dem. Och den ska jag gå in under omforma på bredden. Och sen skriver jag delat med 3 och trycker enter. För då får jag bredden omgjord till en tredjedel av hela. Det gör att jag får stödlinjen när jag flyttar de 2 resterande flätorna på det här sättet. Så att det blir som en stödlinjemall för mig. Så att jag vet att nu har jag flyttat de här. Denna exakt en tredjedel. Och denna exakt en 2/3 av den ursprungliga bredden. Därefter kan jag då ta bort min stödmall, min stödfigur. Hade det varit nu så att jag hade haft 4 eller 5 flätor i olika färger, då delar jag med 4 respektive 5 för den bredden man har. Nu ska jag lägga ihop de här, eller i alla fall så att de går i linje med varandra. Och det gör man under justera och till exempel lodrätt justering i överkant. Jag flyttar ut dem till vänster för att kunna kopiera. Nya, jag drar med Alt Shift och sätter ihop nya figurer av allihopa. Och vad jag har nu, det är ungefär 3 stycken av de här likadana. Och jag behöver plocka ut en bit i mitten här. Och för att göra det så kan jag använda mig av en av vågorna som går före. Jag tar den. Jag kan markera den andra vågen som går efter. Sen kan jag dra med allt så att jag får en linje här över hela. Att jag får en stor våg, det spelar ingen roll. Jag vill egentligen bara ha en beskärningslinje. Så att jag kan markera allt, gå in under banhanteraren och klicka på den här som delar upp allting i alla sina fält. När jag nu har gjort det och delar upp den här figuren, då går det att få tag i enskilda delar här eftersom allting är uppdelat. Och det är också så att jag kan ta och markera allting som är till höger om figuren. Den fick jag inte med, det är viktigt att få med alla delar. Och allting som är till vänster om figuren. Jag vill inte ha med för mycket, så jag måste vara lite noggrann med det. Sådär, nu har vi en figur som har en alldeles rak bana. Eller jag menar att de är raka här på sidorna. Och då kan vi också gå in och manipulera färgerna på de här fälten emellan. Vilket gör att vi kan få dem att
gå in i vartannat. Alltså blir ännu mer som en fläta. För nu ligger ju den gula helt under de andra. Den bruna här ligger i mitten och den mörkaste grå ligger överst. Så då kan jag till exempel välja allt som ligger i det här partiet och göra om det till orange. Så får jag genast en känsla av att den orangea går över den mörkgrå. Likadant så vill jag kanske att den, nu ska vi se här så att det blir någorlunda hyfsat. Jag vill att den orangea ska gå över den mörkgrå också. Så vi genast fått en form av bättre fläta, mer effekt av en fläta. För att se så att det här stämmer så kan du ta hela alltet och sätta till vänster här. Och då ser vi genast att nej, det stämmer inte riktigt. Vi behöver ändra på den här lilla plutten här. Den ska vara orange. Om vi testar igen. Jag tar bort den delen. De överskjutande delar. Så markerar jag allting. Sen tar jag shift. Allt. Då ser vi att de sitter ihop. Då har vi en figur som vi kan använda under pensla. Penseln kan jag dra in här för att skapa en ny mönsterpensel. Nu gör vi det. De här inställningarna funkar bäst om man låter dem vara som de är, så då gör jag det. Sen kan jag ta bort min figur. Och jag kan då till exempel rita en cirkel. Jag behöver endast konturen av en cirkel, så den ska inte vara fylld. Och sen kan jag välja det mönstret som jag har skapat. Och det häftiga är ju att den anpassar sig efter storleken på min figur. Vill man ha ett ändå mindre mönster där det är fler flätor så gör man den ännu större. Och jag kan snabbt byta till några andra som jag har gjort innan. Lycka till med det!